satan. Jerka. Nu kommer vi i bordet. Ska vi köra lite brun och mars också på innehåll? Ja, du käpplar dem eller? Hej, vad fan gör du? Vänta, vi måste ju bara säga skål. De tycker inte stå här helt naka. Jimmy, Youtube. Skål! Jimmy, du är med på Youtube nu när jag nu väntar. Den här gillar jag, den är skitskön låter. Vet du hur jag dansar? Skit i det, bara studsa och ta. Ja, den är det, dansa!